Rosé heter jag. Jag jobbar som landskapsingenjör och även nu som vikarierande kyrkogårdsföreståndare. Hojums begravningsplats, den är ju väldigt stor. Den är ju totalt ytmässigt 30 hektar och vi använder ungefär 17 av dem. Tonvikten är ju på gravgrävningar, gravskötslar och sen är det ju självklart underhåll av hela anläggningen. Det är ju mycket gräsytor, vägar, häckar. Man var väl en del skeptiska till batteriprodukter, vad man har provat tidigare. Lite hobbyverksamhet ungefär, att det, kan det vara någonting verkligen? Jag var nog skeptisk att den inte skulle orka. Alltså bensinen är ju så stark. Men nu, alla är väldigt nöjda när de väl har fått prova och de maskinerna tas först. God morgon. Trimrar och framförallt häcksaxarna då har ju varit det att de är mycket tystare. Vi slipper massa sladdar och dra ut till exempel som vi har haft förut och vi kopplar till små elskåp. De är lättare att hantera. Vanligtvis med en vanlig bensintrimmer får du gå med stora hörselkåpor på dig och totalt avskärmad från verkligheten. Medan som med den här så kan du gå med dina vanliga hörlurar, lyssna på musik. Ingen runt om störs av ljudet heller. Det är det som är det fina, speciellt på kyrkogård när det är begravningar och sånt på gång. Vi har fått ner ljudnivån betydligt och det är ju åt det hållet vi ska arbeta på en begravningsplats. Jag kan inte hitta så många nackdelar. Det är väl kanske fortfarande ganska kort tid man har hållit på att jobba med det. Utan det får i så fall med tiden utvisa. Just nu är jag bara positiv. Man slipper mycket andra omständiga moment. Fylla på bränsle, åka tanka och hela den biten. Häcksaxar har vi haft med sladdar, strömdrift länge. Bara slippa hela organisationen och dra sladdar överallt, det är ju fantastiskt. En annan fördel är ju att man kan byta håll med den. Så om man går runt en grusgrav då till exempel så går du på höger sida så trimmar du ut och så gräset går ut från graven. Och går du på andra sidan då så vänder du håll med en knapptryckning bara och så går ju gräset ut från andra hållet. Så du skvätter inte in i en grusgrav. Vikten är betydligt mindre på en eltrimme. Betydligt behagligare att gå. Det har ju alltid varit det med axlar och rygg och mycket saker väger. Och... Ja, det är ju helt underbart bara att trycka på en knapp så startar den. Bensindrivna fick man dra av i snöret flera gånger. Svårstartat. Och... Så, nej, det var inget för mig. Ändå har jag kört ganska många år med bensindrivna, men jag ser ju en otrolig skillnad på det med batteridrivet.